borsten, alltså jag älskar den. Alla älskar den, stora som små. Det som är magiskt med den här borsten är att den har dubbeltaggar. Ingen knut fastnar. Sådana som har hårömma barn, den är magisk, den reder ut allt. Och börja alltid med kamma knuten nerifrån, så att det red nerifrån, uppåt, uppåt, uppåt. Och den är skön, alltså den masserar hårbotten när du borstar också. Superskön. Jag har massa kunder som har sagt till mig, vi har köpt tre borstar. En för hunden, en för katten och en för oss. Och till och med en fjärde ibland till sina barn. Så att testa den. Den är så bra. Jag lovar att ni kommer älska den. Det kommer nog vara en av de bästa borstarna ni någonsin har testat.